Hallo allihopa, välkomna tillbaka till en ny Let's Play på Kirby Streamland. Så, och vi kör igång bara. Och vi kör på första banan. Så vi går in i första världen, Graceland, eller Gräslandet. Yay! Och jag sa att jag skulle köra Kirby's Adventure 3. Eller Kirby's Dream Land 3. Men då kom jag på, ja, det är lika bra att köra tvåan som jag kört ettan. Så då kör vi i tvåan och vi går in i första världen. Det första världen och andra banan. Det verkar vara samma knappar som i Kirby's Dream Land 2. Ja, men 1. Och i det här spelet så kan man faktiskt välja saker som man inte kunde i och bli saken också. Inte rock med alla. Det kan inte vara så många som det går. Ska vi se här. Och vi går ner här för att ta vår stjärna. Jag vet inte vad stjärnor gör om man samlar alla fullt. Det här är blind som sagt. Ja, okej, jag sa faktiskt inte det, men här har vi paraply. Det får vi. Bam! Bam! Paraplyt äger, tycker jag. Fast det är lite dåligt när man ska flyga ner. Titta. Man flyger långsamt. What? Till attack. Och där har vi en fiende. Och det här är paraplyt äger. Ah, till attack med paraplyt! Så, vi klarar av banan. Yes! Ja, jag fick extra liv! Yay! Nu går vi in i andra banan. I första världen, nu ska vi se. Oh, det där var nära. Jag kommer hålla mig runt 11 minuter som jag gjorde, sa i Kirby Streamen 1. Runt 11. Så första kanske blir rätt bara klara av första världen eller någonting. Ja. Nu så förstör vi här och det är så grymt att ha paraply för det äger. Paraply och my umbrella äger. Och i det här spelet så finns det lite mer i större grad minibossar. Och jävlar, man kan fan slå den här minibossen med paraply så den blir skadad. Ah! Skjut! Ja, det är mycket lättare att göra så. Haha, du är besegrad. Och den ska jag ha. Och nu får vi en hamster! Och den är musiken också. Jag kan inte flyga med den här hamstern, okej. Okay. Okej, okay. Wow! Nu tar man av oss. Nej! Varför kan inte den här hamstern flyga? Oj. Då går vi in. Och vi klarar kanske att få... Nej, vi får bara en stjärna. Oh, men för jag fick i alla fall ett extra liv, tror jag. Ja, man får extra liv om man samlar så många stjärnor som det står att man kan samla. Nu går vi till tredje banan. Så ser det ut. Wow! Det där var nära. Jag glömde bort att hamstern inte kan flyga. Bam! Och tack. Jag hade dock fullt liv så första banan här verkar inte vara så jättesvår. Jag skiter i den. Hur? Jaha. Vi spammar. Och vi...
Aj. Oh! Det var någonting. Alltså vi kan inte ta det. Åh, nej. Oj. Ja, jag skitit. Ah, jag ska klara av den här banan. Snart är vi, snart borde vi fan vara. Där är vi i mål. Men jag kan inte. Oh, jag hatar den här hamstern. Kan inte jag bara tappa den här hamstern? Okej. Okay. Jag var inte ens i närheten på att komma upp till läxalivet. Yay! Och då går vi in till första bossen! Det liknar första bossen. Åh, oh, jävlar! I Kirby's Dream Land 1. Och i Kirby's Adventure. Snedstreck Kirby's Dream Land! Den var inte svår. Den här banan klarar vi av på fucking 7 minuter. Vi flyger vidare till nästa värld. Som, ja. Nej! Det var inte meningen att jag skulle gå in hit igen. Så. Då tycker vi. Level 2, Big Forest. Yay! Nu vill jag få av den här hamstern. Tack! Hamstern kan man bara ta när man går in i en ny värld. Men man ska gå in nu. Det är mycket lättare att göra som Kirby tycker jag. Då kan man flyga också. I den här världen så har vi träd och sånt. Och nu fick vi vårt paraply. Yay! Till attack! Jag förstör paraplyet egentligen, men här har vi en fiende. Och en uggla! Vi ska ner där. Åh, jag klarar av. Hur, jag får se hur långt jag kommer. Nej, jag var nära. Okej, nu kör vi andra banan. I andra världen. Och jag har inte pratat så mycket om vad jag har gjort idag. Men jag har, det är morgon. Jag är klockan bara 10:30. Så det är inte så konstigt om inte jag har gjort något. Ja. Annars, det vi ska göra idag, det är att spela innebandymatch. Och så ska jag till mormor sen om typ 2 timmar. Så ja. Jag tänkte, varför kan jag inte spela in en ny Let's Play nu då? Som sagt, det blev inte Kirby Streamen 3, bara för att alltså, det är ju bättre att köra dem i ordning. Så jag tyckte jag gjorde fel med vilken ordning jag tog i mig, men hur det var nära. Och där klarar vi av andra banan i andra världen. Och där var jag också nära på att komma upp till extra livet. Men jag har ändå 5 extra liv, så. Då går vi till tredje banan. Och vi flyger upp. Vi spammar. Wow! Aj. Aj. Flyg! Åh, oh, fuck. Det var en vattenflaska där. Fan. Det där var dåligt. Det här paraplyet. Är det spelet? Åh. Oh.
Nu börjar jag på att tappa ugglan. Det är nog faktiskt lite bättre. Nej. Nu håller jag seriöst på att tappa ugglan. Haha. Den fyllde bara på ett liv, så... Ah! Skojar. Ah, ja, jag fick i alla fall... nu blir det i alla fall lättare för mig att styra. Ah! Inte om man gör så där, men... Är inte vi snart klara med den här banan nu? Okej, jag kör lite längre avsnitt. Ja, nu. Aj. Ska vi se om inte jag snart klarar av där är slutet. Jag kör nog en 13 minuters lång och så kör vi 11 till nästa gång. För jag vill klara av... Åh, yes! Jag vill klara av den här världen. Vi klarar av två världar i ett avsnitt. Åh, du skojar. Det här är ju remaken på den boss man möter i Kirby Dream Land 1. Fast den här... Åh! Du skojar! Oj. Ah! Aj. Åh, jävlar vad svår den här bossen var. Okej, den är mycket lättare än den i Kirby Dream Land 1, för där kan man ju faktiskt inte flyga. Ah! Okej. Okay. Yes, jag som klarar det nu. Okej. Okay. Han har ett liv och jag två. Ah! Mm. Nu har vi båda ett. Yes! Oh, jag hade ett liv kvar och jag klarar den. Det här klarar vi av andra världen och vi klarar av två världar i bara 13 minuter. I nästa avsnitt av Let's Play Kirby Dream Land Blind så ska vi köra värld 3, men det gör vi i nästa avsnitt. Så finns det i nästa video. Så, hejdå. Bye.